mig som jag har längtat att få jobba med de här killarna. Mina damer och herrar, Måns Blåck, Harry Wallin. Superkul att så många är här. Jag heter Måns Blåck och Harry Wallin sitter där. Vi är grymt glada för att vara här. Stort tack till Slagverket som bjöd in oss på Yamaha. Vi känner varandra sedan många år tillbaka. Vi har spelat lite ihop. Och vi tänkte spela lite musik för att spela till musik. Och jag har ramat in det lite för min egen del. Jag börjar spela några låtar. Sen kommer Harry att spela några låtar. Så kan vi ta lite frågestund efter. Om ni kommer att tänka på frågor och sånt där, så kom bara ihåg dem så får vi ställa dem efter hela paketet av låtar. Jag spelar i ett band som heter Dam, som kommer från Skåne. Hon bara nu blivit utspridda. Jag bor här. Ja, vi är utspridda. Och vi började som en klubb. Och det är lite det jag ska snacka om för egen del idag. Att ställa till musik. Det gör säkert alla redan, men man kan göra det på lite olika sätt. Och jag och det bandet, vi har liksom fostrat oss själva till att spela mycket till musik. Redan inspelade musik. Och vi började som en klubb när en av våra medlemmar i bandet fick tinnitus och slutade i bandet. Så hade vi ingen basist och hade vi en spelning inbokad, så då tog vi med våra skivor och satte på dem och kallade dit våra kompisar. Så tog vi dit Tum och Kongas och lite andra kompisar. Så spelade vi till de plattorna så fick folk dansa till det. Det blev bra, folk diggade det. Så vi liksom gjorde det till en kontinuerlig klubb där vi körde i Lund och Malmö. Och då blev det ju så att man spelade till lite låtar och folk satte på en låta som man aldrig hade hört innan och bara, vad fan är det här? Och det gick lite upp i tempo. Då fick man lära sig liksom spela till låtar, men också att man upptäckte lite olika stilar, lite olika genrer. Så jag kan bara börja med att spela en
Hello. So, snacka med oss. Lite pyssel med tekniken här, men jag hoppas att det funkar. Jag hoppas ni märkte min manuella fade out här innan. Klart. A bananeira sei não, a maneira de ver. Bananeira não sei, bananeira sei lá. A bananeira sei não, isso é lá com você. Bananeira não sei, bananeira sei lá. A bananeira sei não, a maneira de ver. Bananeira não sei, bananeira sei lá. A bananeira sei não, isso é lá com você. Será no fundo do quintal, quintal do seu olhar, olhar do coração. Bananeira não sei, bananeira sei lá. A bananeira sei não, a maneira de ver. Bananeira não sei, bananeira sei lá. A bananeira sei não, isso é lá com você. Santiago med Bananera. Sitter jag här? Är det okej? Men en sån här låt kan du kanske sätta på och så märker man att okay, i den här delen så kan jag spela rakt och sen är det något som händer där och lite samba. Jag vet inte fan man kan spela det. Då, det är ett bra sätt att upptäcka nya genrer och spela till en massa ny musik. Som i det här fallet så upptäckte jag brasiliansk musik. Att jag började spela till lite sådana här gamla brassefunkplattor. Vad jag tänker prata om mycket är liksom att skaffa inspiration från redan inspelad musik. Om man tycker det är trist att spela trummor någon dag, kanske man kan sätta på sina favoritlåtar. Då brukar det faktiskt bli väldigt roligt igen. Och med de här låtarna kan man då sitta och göra massa olika saker. Man kan sitta och spela rakt eller spela som jag gjorde nu, ganska mycket med, sådär. Eller så kan man öva sina, om man vill öva sina paradiddlar till det, så är det ju roligare att göra det till musik än utan, tycker jag. Och försöka få in din musik. Så dels lär man sig olika genrer, men man blir framförallt inspirerad. Som i det här fallet då, så är det liksom ja, lite funk och så lite samba. Och på den här klubben som vi hade i alla fall så satte man på sina favoritskivor och ens kompisar satt och spelade till. Och där märkte vi att man kunde styra liksom. Vi hade ett dansgolv och så satt vi i ett hörn och spelade till. Och sen så skulle vi då, kan låten börja ta slut. Då gällde det på något sätt att ha ganska mycket samma stil på musiken. När originallåten slutade som det var en James Brown låt. Så kunde när den fejdade ut och det gick ut i vårt så här jam, då kunde det inte låta för annorlunda. Så då var man tvungen att liksom ha samma energi och kanske spela likadant och till och med spela lite bättre. Så när DJ'en så här sa att okej, nu är det dags för bandet att spela, så brukar det alltid ta ner trummorna lite innan bara för det skulle bli lite power när man kom in igen. Och sen var dansgolvet, det var nästan det mäktigaste av allt. Att när man då spelade till musik och det fanns ett dansgolv som inte tänkte så mycket på att vi satt och spelade eller att jag satt och spelade trummor till. Men man kan styra musiken. Och dansgolvet visste ju, tänkte inte så mycket på att vi spelade. Men när jag satt och spelade kunde jag nästan känna att jag styrde dansgolvets liksom rörelse sådär.
man går ner det lite grann och dansar på lite så här kanske, sen så brakar jag på lite och så man får behoppa och liksom att man, det kändes lite som att man hade en som en kokande kittel som man satt upp temperaturen på och drog ner det ner. Så att man kan helt enkelt förändra redan inspelad musik genom att spela till. Jag spelar en låt till som också kunde vara så här, vi är ju, detta var en klubb på 90-talet när det var jäkligt mycket klubbmusik som kom, house och drum and bass och sånt där. Så jag tar en gammal klubbklassiker från den tiden. Vi spelade mycket funk också, men det kunde hända lite andra grejer. Så jag sätter mig och spelar till en sån låt och försöker locka in den. Och kanske, ja, vi sätter oss med. Jag tar mig lite vatten över huvudet kan jag säga redan nu. Halvtempo, lite heltempo så. All right. Jag tänkte man kan safta till det lite på den låten. Det är liksom lite mer klubbstyle, kanske lite senare på kvällen när man vill ha lite sådär tryck i dansgolvet. Och sånt här är skitkul att sitta och spela till, för det är lite så här halvtempo, heltempo, man kan göra så här, ja, nu kör jag med dubbelpedalen här, lite så här vilda grejer som man kanske inte kan göra på liksom bossa nova-gigget. Utan här kan man mer rösta på. Ja, ja, wow. Låter det för mycket av den micken? All right. Ja, men det här är liksom lite de två varianter på att lira till musik. Nu spelar jag ganska in style, alltså med musiken. Jag har försökt göra såna här grejer som att spela till något, kanske fiolstycke eller så, som är helt utan tempo. Då kan man liksom styra musiken mycket mer till vad man vill egentligen. Då är man ju ganska fri. Men lustigt är att liksom det blir lite sån här music of chance då. Att helt plötsligt blir det någonting som blir ganska fint. Som känns att det är helt naturligt. Men det är, ja,
Det är lite experimentverkstad helt enkelt. Men det här är också kul, liksom inspiration, som jag tänker från början är det stora ledordet här. Lira till musik, bli inspirerad. Jag tänkte visa en grej som är utan trummor och hur man kan förändra lite. Den är i takt, liksom. Det är en a cappella, en rap, som jag tänkte visa hur man kan förändra den rappens slutprodukt genom att lägga till lite trummor och ta bort lite trummor sådär. Jävla ös. Känner du tar fart i hela rummet. Okej, vi kan bara lyssna på, jag hittade en a cappella bara på Spotify med lite rap. Den låter så här, originalet. Le vinyle crépite, un souffle thoracique. Mon paraît s'applique à donner le déclic. M'en fous du public, du rap et des clics. Des faux clashs du cirque, d'MC pathétique. Tu voulais du trash, que je pose pour du cash. Que je fasse la potiche d'une musique potache. Qu'au moins de petits hic, on stoppe le voyage. Qu'au moins de petits... Ça, c'est juste un lösvikt rap del, där de har tagit bort beatet. Jag tänkte att man kan sitta, jag ska bara visa hur man kan liksom förändra det genom att spela lite olika. Först kan jag lira lite enkelt och sen så utveckla det lite kanske. Vi ser vad som händer. Nu höjer jag pyttelite här så jag hör vad jag gör. Le vinyle crépite, un souffle thoracique. M'en paraît s'applique à donner le déclic. M'en fous du public, du rap et des clics. Des faux clashs du cirque, d'MC pathétique. Tu voulais du trash, que je pose pour du cash. Que je fasse la potiche d'une musique potache. Qu'au moins de petits hic, on stoppe le voyage. Qu'au moins de petits flips, on stoppe l'abordage. On fait de la musique, même face à l'orage. Pour ta maison disque, t'es qu'une croix sur une page. Ici on fabrique un vaste édifice. Envié par ton crew à chacun de nos passages. Des fonds très bocages qui prennent en otage. Une culture malade qui n'est autre que plumage. Un morne enrobage, un triste mirage. Voici un grain de sable de plus dans vos rouages. Så här spelar jag liksom lite halvtempo, lite heltempo, kanske lite sådär, lite rockigt-aktigt. Ja. Testa att gå lite mer in i den här lite mer 6-8-aktiga grejen som du inbjuder till. Le vinyle crépite, un souffle thoracique. M'en paraît s'applique à donner le déclic. M'en fous du public, du rap et des clics. Des faux clashs du cirque, d'MC pathétique. Tu voulais du trash, que je pose pour du cash. Que je fasse la potiche d'une musique potache. Qu'au moins de petits hic, on stoppe le voyage. Qu'au moins de petits flips, on stoppe l'abordage. On fait de la musique, même face à l'orage. Pour ta maison de disque, t'es qu'une croix sur une page. Ici on fabrique un vaste édifice. Envié par ton crew à chacun de nos passages. Des fonds très bocages qui prennent en otage. Une culture malade qui n'est autre que plumage. Un morne enrobage, un triste mirage. Voici un grain de sable de plus dans vos rouages. Två lite olika ingångar på den helt enkelt. Så, men det, ni märker det är liksom lite så här, efter när det inte finns ett beat så får man liksom sitta och spetsa öronen lite, väl lätt att glida iväg och sådär. Men så är det ju bra träning för live sammanhang och allting. Så det var liksom, man kan ta en grej som inte alls... trummor är ju lite ett sånt här instrument där man verkligen kan visa var skåpet ska stå. Man kan förändra musiken jättemycket bara genom att spela lite lösare eller mediumstarkt eller jättestarkt, så blir det liksom tre helt olika genrer. Så det är viktigt som för er då som är trummisar att det är liksom... rätt små doser av saker och ting som kan förändra allting. Så den här varianten, det var liksom... Det finns ju då mer flytande grejer man kan spela, men jag tänkte bara visa de olika liksom, sätten att förändra redan inspelad musik. Vad ska jag nu visa för liten beat? Jo, just det. Rent så här... inspirationsmässigt då, så tänkte jag visa... ett rent trumstycke där de spelar, det är en sån här batucada från Brasilien. Och så jag lirar lite till dem och försöker, för det är liksom, samban är inte bara helt taka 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 taka, den har lite mer ett lite annat grundsväng liksom. Så det får man försöka locka in i. Så jag spelar lite till det och sen så
tar, stänger av den här och tar lite inspiration till det och spelar lite själv. Vi ser hur det går. All right, tack. Det var lite batucada från Brasilien. Men där känner jag bara så här, man lyssnar lite på deras grejer. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra, men du vet, man hör lite prylar så får man uppslag och så hör man någon ny grej så får man någon annan grej. Så det är liksom bara rakt ifrån det originalet till ens eget. Så det var det med inspiration. Jag tänker spela en sista liten bit. Och i den låten, som ni hör, nu blir det batucada-aning här. Så kommer det upp en liten hemlis. Ni ser vad som händer. Så blir det lite frågestund sen. Men jag var tysta och snälla. Don't act like you know me, like you know me, nah nah yeah. I am not your homie, not your homie. Ooh, nah nah yeah. Don't act like you know me, like you know me, nah nah yeah. You don't know me. Yeah. Time is money, so don't fuck with mine. Seeing out with my girls, I'ma have a good time. Step back with your chit chat, killing my vibe. Finest things. Well, please hold your tongue, don't say a damn thing.
camera flashing. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me. Nah, nah, yeah. I am not your homie. Shapes together, but it doesn't mean you're in my circle. Yeah, cruise through life and I'm feeling on track. If you can't keep up, then you better fall back. 'Cause money look better when I see it all stacked up. Camera flashing, please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Ooh, nah, nah, yeah. Don't act like you know me, like you know me. Nah, nah, yeah. I am not your homie. Please step back, it's my style, you're cramping. You here for long, oh no, I'm just passing. Do you wanna drink? Nah, thanks for asking. Våsblock! Harry Wallin. Jag börjar med en liten trudelutt här så jag kommer in i det. Och så snackar vi lite mer sen. Märkte ni hur smidiga vi var med bytet? Your technical. Eller för sig. Så. Harry och jag har också synkat tröjor idag. Det var det helt, det ringdes inte. Thank you.
tackar. Den där lilla trudelutten vi hörde i ett nytt projekt som jag har börjat med. Gustav Lundgren som spelar gitarr och Jocke Ottebjörk som sitter där som spelar bas. Där hörde vi honom. Ja, hur ska man följa det här? Jag tror jag måste berätta någon liten story om första gången jag såg Måns spela. Om det är okej. Gamla Mosebacke. Ni som var med på den tiden. Litet rum. Fantastiskt mycket bra musik och fantastisk historia där inne. Och jag tror jag köpte biljetter väldigt sent. Kanske sista biljetten som såldes. 2004, kanske 2005. Och de krampar in hela bandet i den här lilla lokalen. Timbuktu och den. Och... det var helt otroligt. Ni hade en DJ på den tiden också. Och jag vet inte om det kanske sådde ett frö till att starta ett stort band. Vi hade ju för sig redan Kairi All som var ännu mer människor än Timbuktu. Och där, helt otroligt, kan det vara det? Och jag tror att jag alltid liksom har dragits till... Jag tänker om man vill jobba med det här så... Han har alltid dragits till olika typer av musik, olika typer av... kulturer som gör att man försöker vara lite allt om man lyckas med lite fördomsfri och tassa in i någonting och se vad som händer här. Så tänker jag att det kanske kan leda till andra saker och när väl någonting presenterar sig så kanske man är lite mentalt förberedd för att man inte bara är sin egen zone och sin egen trumgrej. Och en sån grej kände jag väl lite kanske hände när jag fick en chans att börja spela med en artist som heter Arash. Som är en persisk artist. Och då kände jag att det här verkar jävligt ballt. Så jag måste hoppa på. Så jag bjuder på en klassiker här.
pretty good. Ja, Max. Ja, ett litet exempel. Den här låten då är ju ganska, ska man säga, väldigt percussion-orienterad. Den här liksom bangra dacka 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 loopen som går. Jag försöker komplettera det med någon slags lite mer basic comp. En ganska nice grej är det här fillet som går hela tiden. Jag blir lite så här educational nu. Det är bra. Helt tyst. Nej, men en grej som en grej från södra tiden som jag kommer ihåg, min kära vän Peter Lundgren, som var säkert haft fler här inne kanske som lärare, eller? Ja, några stycken. Han var ganska tidigt ute med det här med att om man fillar så har man ändå kvar 2/4. Nu fattar jag vad jag menar. Det är ett ganska bra exempel i den här låten på det. Den grejen är ju ganska nice i en poplåt, för då liksom flowar det bara vidare. Har du en jäkligt bra ljudtekniker så kan det ju bli lite speciellt bara sluta spela på virven eller på hi-haten, men det är olika musikstilar. Men det var det om det. Hur mycket tid har vi? Kör! Jag kör på. Okej, jag kör lite på en till låt här. Arash har jävligt roliga låtar att spela och det är som sagt, det är mycket percussion. Det är mycket som händer. Här kommer en låt som går i någon som har en trumnyckel. Ja, men tack. Som är kul med den här låten som jag ska spela nu är att det går jättebra det här. Att det går så bra för mig. Jo, det som är kul är att det här är en slags 6-8 och jag tror att det är en klassisk persisk rytm som man kan liksom känna på olika sätt, som jag ska försöka demonstrera lite här. Och det är superstarkt. Vem? Var är du? Jag är här. Det är sagt i lurarna. Ja, själva, de här, själva den här. Ja, back and track. Ja, sinnessjukt. Kör vi lite på den. Jag gör lite så här när vi kan lägga ner på den. Ja. Okej, här kommer en låt som heter... Nu kommer en låt som heter Benas. Och det är en 6-8 med artisten Arash och Harry Wallin på trummor.
Tack. Där satt den. Ja. Vad ska man säga? Som sagt, av någon anledning alltid hamnat ofta i sammanhang med stora band och mycket percussion, och man spelar ihop. Man har sin grej som man lirar, och lirar man med en percussionist så gäller det lite att hålla sig lite till sin grej. Kan säga med Hofmeister-grejen så var det ju så att jag träffade Jensa som sjunger i vårt band och som startade hela bandet. Vi träffades redan i åttan faktiskt i skolan och började spela tillsammans. Och senare så när han hade startat bandet och ville få med lite folk där, så tog jag med mig mina poler från Södlatin. Och det blev liksom den här mishmashen. Och vi blev väldigt många. Och det var väldigt kul. Och det gjorde liksom att man tog med till exempel Christian som står där ute. Vår saxofonist. Christian, en applåd! Vi gjorde en spelning med blås. Det var Christian och Petter och Kalle Frid. Och sen när de hade varit med ett tag kände man, nej, det går inte att sluta med det här. Så vi blev ett 11-mannaband, vilket har sina för- och nackdelar. Men det är jävligt kul när man väljer spelningarna. Det är fantastiskt. Jag tänkte köra en liten låt faktiskt. Det blir en Hofmeister-låt i alla fall. Okej då. Och just det, jag bara pladdrar här. Om det är någon som har några frågor så räck upp en hand om ni vill veta någonting om mig eller Måns. Eller trummor. Om inte vi kan svara på det så har vi Kai här som definitivt kan svara på vad det är för lags på den pukan som är där borta. Han har koll på allt. Vad skulle jag säga om det? Jag skulle säga att en karaktärsgrej för Hofmeisters musik så kan man väl säga att det är ganska stor skillnad på vers och refräng. Vi lurar alla och sen så flyger vi iväg och sen tror de det är lugnt igen, men det är det inte, för då kommer nästa refräng. Så nu kör jag en låt här och i vanliga fall brukar folk springa fram och tillbaka på den här refrängen, men det får ni göra här också, så länge ni inte springer in i några Yamaha-trummor. Så jävla varmt det. Den är snygg den här tröjan, jag har på mig den. Okej. Okay. Just det, du kan börja rigga lite dina. Inför nästa, ja. Och även spela här om du vill också. Ja, men jag börjar rigga lite. Jag måste också säga, när det riggas lite, passa på verkligen och till och med tacka alla som kommer hit. Det här är liksom, det här är fantastiskt att det inte är pandemi längre, utan att vi kan göra såna här saker. Och jävligt coolt att ni kommer hit och kollar vad vi pysslar med här. Jag vill också tacka, om jag inte redan har gjort det, för lite blackout grabbarna här på Slagverket som har sett till att det här är den kanske mysigaste affären i stan. Fantastiskt. Tack också till Patrik, var är du? Där är du, från Yamaha. Han kan man också prata med. Men är det trummor är det nog Kai, va? Okej. Ni är så välkomna. Jag valde den här låten faktiskt för att den har lite så speciell trumkomp. Jag ska försöka spela till mig själv här. Som 25-åring. Och lite smalare. Och jag snackar en massa skit. Nu kör vi nästa låt. Thank you.
fortsätter här. Där stannar det. Robert Dickies. Yamaha Extraordinär. Inte 25 år längre. Nej. Ta chansen att prata med Robert Dickies efteråt. Han är fantastisk. Han håller på fel lag bara. Annars är han fantastisk. Fan vad kul att du kommer. För nu blir det lite åka av här. Inga frågor. Ja. Jag sätter du vidare på bägge två, de där två vänstra som kör lite ride-grejer på dem, men i olika låtar. Kanske inte så mycket tänker på hur du väljer symbolen i låtarna när du spelar, men du har tre symboler. Liksom, vad är det som är viktigt med symbolljudet i de där tre? Jag antar att det är olika. Ja. Bra fråga. Jag tycker det är superviktigt med säga matta. Jag tycker det är superviktigt med symboler. Det är en ganska stor del av ens eget sound och själ, skulle jag säga. Och det tar lång tid att hitta vad man själv vill köra. Idag har jag valt att sätta upp lite mer de här fina symbolerna. Dels för att det är klinik, men också för att jag ville testa lite hur det skulle vara att spela mer popbeatlåtar och det vi ska höra nu som avslutning. Med de här symbolerna. Jag kan säga att den första låten som jag och Måns spelade tillsammans. Det är lite slicka groovet som jag nästan fick till någon gång. Då har jag faktiskt suttit och spelat in mig själv. Med olika symboler på ride-partiet. Och liksom kommit fram till vad jag tyckte var. Så det är inte så spontant kanske. Det är ganska planerat. Mer som en studiotrummis. Jag vet att det finns massa fina trummis, jag ska ställa mig upp. Jag vet att det finns massa fina trummisar här ute som nog vet jag, ungefär vad jag snackar om. Men det är det svar på frågan? Varför just de här tre? Jag tycker de kompletterar varandra bra. Ja. Nej, det är för att jag har ett trumset ute i sommarstugan och spelar för mig själv med en stor högtalare med musik. Och liksom, jag har köpt cymbaler då där jag har stått och klinkat på dem och tyckte att nej, men det här tycker jag är ett schysst ljud. Och sen så vart det dem och sen har jag dem. Ja. Men, då är det en del av ditt sound då, som du gillar antagligen. Ja, men exakt. Och det var det kanske. För det, jag gillar ju soundet på dem. En ride och en crash. Ja. Och liksom, jag gillar ljudet när man testar dem bara för sig här ute. Och så. Och sen så köpte jag dem. Det var därför som jag var lite nyfiken på hur du resonerar och jobbar liksom med dina symboler. Jag resonerar lite faktiskt att du kan lika gärna ta upp det som en avslutande bra grej. Jag resonerar lite att jag i många år har slagit för hårt och spelat för starkt. Och jag har tittat på klipp på mig själv, jag har lyssnat, man slår på en crashingboll och låter bara psh, alltså allt vad man har. Och det kan ju vara jävligt nice. Det kan ju till och med vara nice med Hofmeister. Men jag har försökt, jag vet inte om jag har tagit pandemin på mig. Och vad säger man? Re-evaluate. Jag vet inte, jag kommer inte på något bra ord. Men omvärdera lite vad jag håller på med och hur jag spelar. Och jag är nog fortfarande lite så här, tassar på vad jag håller på med överhuvudtaget. Men jag är trött på, och det märkte jag när jag började spela in lite mer. Och byggde en liten studio under pandemin i min lokal. Då märkte jag att någonting som verkligen inte funkar speciellt bra, det är att spela skitstarkt på cymbaler och hi-hat. Det är liksom, spela superstarkt på hi-hat, för mig i alla fall, det är skitnice i vissa musikstilar, men jag tror en inspelningssituation så skulle jag säga att det kan paja jävligt mycket. Det blev ett långt svar. Ja. Yes. Någon mer fråga? Ja, okej, okay, kör du. Jag har en fråga till Måns. Yes. Du pratar jättemycket. Check. Du pratar jättemycket om att du spelar till musik och yes. Håller på med den biten. Men jag tänkte, får du något tryck ibland och känner att du ska öva? Och i så fall, vad gör du då? Ja, men jag övar lite grann, men jag... För det första övar jag inte så jättemycket längre. Jag gjorde det för många år sedan. Men jag tänker att jag övar när jag spelar till musik. Liksom. Det är rätt så... Det kan vara lite träigt att bara sitta och... ibland så sitter man och värmer upp och gör lite så här teknikövningar kanske. Men jag brukar göra det i musiken också. Liksom. Om jag ska öva... Vad heter det?
kvintoler eller något som jag tycker är lite svårt, så kan jag ibland sätta på en sån här house-låt som vi spelade till. Jag hörde den på radion häromdagen och spelade lite kvintoler till den. Jag tänkte så här, ja, men det är roligare att göra det med den än utan, tänker jag. Men det du säger är att egentligen så sitter inte du med en virveltrumma eller övningsplatta och kör de här grundslagen och duttar lite? Nej, men det är inte så. Men jag har gjort det ganska mycket, men det är roligare att spela till musik, tycker jag. Liksom det kan vara kul att sätta sig ner och spela lite trummor, men om jag ska vara helt ärlig personligen så är det mycket roligare att spela till musik. Självklart. Så jag skulle vilja säga att ni båda spelar väldigt dansorienterad musik med funk, alltså åt det hållet. Och du har ju spelat med liksom i klubbar, och som ung musiker så undrar man lite så här, hur skapar man ett riktigt bra dansgolv som trummis? Hur kan man styra publiken ännu mer till att dansa liksom? Ja, men precis. Jäkligt bra fråga. Jag har inget riktigt rakt svar på det, men som jag sa innan, så ibland när man kan ha lite olika tricks för sig, alltså så där, som till exempel det här liksom att man lägger upp i lager, som vi gjorde lite på den här sista houseaktiga poplåten, att man liksom börjar lite med hi-hat liksom, när basen kommer in, då är det alltid skönt liksom. Just det där att bygga upp lite för någonting tycker jag är en bra grej för att få in liksom en extra stöt om man spelar. Och om man spelar till en låt som är som den där första jag spelade till, som är lite mer funk, man kan kanske lägga in lite mer, eller liksom man försöker få det, om man tycker det svänger själv så kanske andra tycker det också. Jag vet inte riktigt, men bra fråga. Det är lite svårt att svara på, men jag tror nog att om du ser att folk dansar till det så är de ju nöjda med det du gör. Om de inte gör det så vet du, du måste ändra någonting. Det jag märker, det ni gör väldigt mycket, att ni arbetar mycket med bastrumman. Alltså när är den där och när den inte är där. Ja, just det. Absolut. Det tycker jag är jättekult. Bra, alltså verkligen klassisk, bra. Klassisk bra house-grej. Mm. Till exempel ta bort den när det är några takter kvar till nästa del. Till nästa refräng. Sådär. Får man säga någonting eller? Ja. Fan, vi kompletterar dem bra här. Det är helt underbart. Olika dialekter också. Undrar vilken stad jag kommer ifrån? Brukar folk säga. Och det är inte Solna. Nej, men jag tänkte bara säga en grej på det du frågade där. Jag kan tycka att man kan kontrollera det där lite grann som trummis. Man kan styra det där. Om man till exempel spelar i mindre rum, restaurang eller liten klubb, och det liksom känns lite så här spontan vibe över hela grejen, Då kan jag känna, har jag känt ibland att ja, men nu, liksom, nu kan man gå upp ett snäpp. Nästan som en DJ som ökar tempo eller kanske gör mer mixar eller vad de håller på med. Om man liksom kan lägga in nästa växel. Eventuellt inte som Hofmeister från första låten, utan kanske oftast lite senare. Och en annan grej med det du frågade, hur man får folk att dansa, det är ju också tvärtom. Att kanske inte spela så starkt så att man inte hör, så att de inte hör vad de ska, alltså, så det är trummisen är starkast av allt. Men det är ju jäkligt lockande när man har en bra baskagge, ett PA och en Yamaha baskagge. Ja, men det var lite som nu, jag tänkte så här, nu när vi har den här kliniken, jag ska spela jävligt soft, bara ligga och puttra lite, men så blev det inte så, för att man blev lite carried away liksom. Och så kan det ju få vara ibland. Man rycks med och liksom, trummor är lite sådär, man kan kanske inte bli för carried away, för då brakar man igenom för mycket, men i ett sånt här sammanhang kanske det är okej. Liksom. Det blir egentligen en bra cliffhanger på min fråga, därför att ni bägge sjunger också när ni spelar trummor, och även live. Hur påverkar det ert spel med tanke på liksom de kontexter jag har sett i? Det är inga klubbgig när man spelar lounge musik precis, utan det är glatt och det är full patte liksom, och adrenalin. Jag tänker på att man körar bakom någon när man spelar. Precis. Alltså det som, nu har jag inte gjort det på ett tag, men jag gjorde det ganska mycket ett tag. Och det som jag tycker är bra med det vad det gäller trumspelet är att
man gör liksom, alltså det blir ju svårt att göra de där extra prylarna. Då man kanske får ratta upp sitt spel lite, men man vet att någonting liksom koordinationsmässigt som man kommer haka på. För det är ju faktiskt, i popmusik i alla fall, är det ju viktigare att sången sitter än kanske just det där nya fyllet du har kommit på. Så jag tycker det kan vara rätt skönt att sjunga ibland när man lirar, för att man helt enkelt blir lite mer som ytterligare ett instrument som liksom på något sätt ger sig självt. Det blir enklare. Jag vet inte om... Kan du lägga in några dubbelkagg-grejer när du sjunger? Ja, kanske, men jag skulle också säga att det, liksom, det beror lite på vad det är. Är det svåra grejer så är det ju svårt att spela precis som vanligt. Jag kan tycka att ibland när jag har liksom rätt svåra sånggrejer så måste jag öva in dem ordentligt så att de liksom sitter i ryggmärgen. För att jag vill aldrig att det ska bli sådär att när jag tar i refrängen så blir trummorna lite saggiga. Liksom, utan det ska vara 100 och så får sången vara ett litet komplement. Liksom. Mer som kör. Liksom. Det är ju inte så att jag sjunger lead någonsin. Men det ska ju också sägas kanske också att du blir ju hetare på marknaden om du kan köra också, såklart. De som gör det riktigt bra, de kan ju liksom, de har ju ett tillager, ganska vanligt med percussion till exempel, att folk är rätt bra på att köra där. Det blir som en, du blir ju nästan oumbärlig för de du börjar jobba med och spela med och ha kul med om du kan sjunga också. Så jag tycker det är en kanongrej. Jag är okej, liksom. Men jag är inte så här pop-tunny. Men Hoffmeister skrika med, det går bra. Ja, men jag kan tycka körandet, det är en rolig grej. Det är lite som en hobby. Så här, vid sidan om trummorna så får man vara med i det, är liksom lite mer musikaliska också. Sant. Det blir med melodierna och sådär liksom. Okay. Det blir en bra, jag har en fråga till. Det blir också en bra cliffhanger faktiskt. För att bägge ni spelar i stora band. Organiserade rep, notläsning. Liksom, hur jobbar ni? Börjar du då? Alltså, vad tänkte du på med det bandet? Ja, alltså, om man säger så här, eftersom ni är så många, va? Mm. Och så vidare, man vill vara effektiv och man vill vara förberedd när man kommer. Liksom, skriver ni ut arv på notläsning? Nej, inte riktigt. Det har inte jag gjort i alla fall, men alltså både Harry och jag har lite liknande historia. Vi snackar om det här om, det är jävligt kul, för det, vi tangerar många, många liknande grejer som jag har gjort nere i Skåne och Harry gjort här uppe. Vi har spelat i stora salsaband och vi har vårt eget band och vi är båda lite bollkall i våra band, Harry Hoffmeister och jag i Damn, så att man tar tag i saker. Och jag vet inte om det har lite med sådär trummisrollen att göra, liksom, att man är lite sådär lite bandfixare liksom. Men så har det blivit i alla fall. Alltså, jag håller med. Det är tråkigt svar, men det är också mycket så här logistiska grejer och lite så här businessgrejer också. Är ju det definitivt att vara med i ett band. Och jag tror ganska många musiker ibland kan känna att man skulle hellre vill ägna sig helhjärtat åt musiken. Om man kan skaffa sig en verklighet där man låter folk göra det, så är det säkert bra. Man kan bara koncentrera sig på musiken, men det kan vara svårt att överleva, tror jag, om man inte på musik, om man inte är lite business minded också. Det är mycket sånt med vårt band i alla fall, att man, om det är 11 personer som ska få veta någonting, så måste de ju få veta det liksom. Informationsflöden. Men i vårt band så är det väl mer, man försöker göra lite nya arv, men det är mer man typ tar ut grejer mer på örat, skulle jag säga, en notläsning och sånt där. Kairial, mitt salsaband, där är det definitivt mer notläsning. Det är lite mer att göra där, så att säga. Ja. Robert Ikis, varsågod. Ja, så ni båda har ju varit proffstrummisar ganska länge. Ja, du är ju inte 25 längre, så att säga. Många år. Och jag bara undrar, det måste ha hänt någon eller några gånger att ni åker från jobb till jobb och det är mycket att göra och allting. Och ni kanske händer att någon gång att ni tappar inspirationen, något typ av flow. Och det. Har ni några tips på liksom hur man får tillbaka inspirationen när man hamnar i ett sånt läge när man
bara är lite slut och tappat inspirationen lite. Hur man hittar tillbaka liksom. Ja, ett tips. Det låter ju fel att säga på en trumklinik, men kanske att göra något annat ett tag som får dig i det där modet där du känner att snart vill du komma tillbaka till musiken och spelet. Och jag tycker ändå trummor är ett sånt instrument som där man kan göra det. Det är inte trumpet liksom. Där kan man ju typ inte göra det. Men och så kanske man får lite... Det kan ju faktiskt också vara att man spelat så pass länge så att man känns lite stiff och nästan lite stel i kroppen också. Det kan vara bra. Men sen såklart bara försöka lyssna på musik också. Om det går en period när man känns lite... Där man kanske inte gör det på ett tag. Eller man känns lite oinspirerad. Så bara öppna den dörren och börja lyssna på musik. Och kanske höra av sig till någon polare och spela lite. Eller kolla, göra ett beat eller jamma lite. Eller. Ja, något åt det hållet. Har du något tips också? Eller? Ja, men jag tycker alltid när man känner sådär. Och det är ju liksom... Den grejen går ju upp och ner hela tiden. Känner jag i alla fall att man jag kanske ska sluta spela trummor ett tag, göra något annat i livet liksom. Men sen så på något sätt så när man får de tankarna är det nästan alltid så att man har spelat eller jobbat jävligt mycket, haft mycket andra grejer kanske i livet som kommer emellan och man känner sig trött och det är nästan alltid där det kommer ifrån. Så det har inte så mycket att göra med att man är trött på själva spelet utan det är kanske mer grejer runt omkring, ekonomiska grejer, man kanske inte tjänar så mycket pengar, man måste ha med tid och så här, ibland kan jag känna att jag inte har tid med musiken för att jag har så mycket att göra. Alltså jag flänger från ställe till ställe och så vet jag har familj också, jag måste sticka och handla mjölk och grejer och lämna barnen på skolan och sen så ska man iväg och så spelar man lite och så känner man att fan jag hade kunnat göra det här bättre och då handlar det nästan alltid om att jag har haft för lite tid till att liksom sätta mig in i det projektet så att, och framförallt att jag har lite för stressigt runt omkring. Men som till exempel nu efter pandemin så när vi inte hade ett skit att göra så satte jag mig ner och spelade liksom bara på kul. Och nu när det börjar dra igång igen så har jag tänkt lite att jag ska försöka tacka ja till grejer som bara som jag gillar att göra. Alltså man vet ju inte det från början. Vissa projekt som man har tackat ja till och varit med i, trodde man kanske inte skulle bli så kul från början. Det blir nästan alltid roligt. Men har man för mycket att göra så kan man komma in i de där att man blir utbränd liksom. Så att tipset är nog egentligen att försöka ta det lite lugnare. Inte jobba som Harry sa, kanske göra något helt annat. Ja, göra något annat ett tag. Men också kanske sikta på att göra saker som man tycker är roligt. Nu har jag till exempel dumt nog har jag börjat tacka ja till jättemycket saker för jag tycker allting är så kul igen. Så just nu så har jag känt att det börjar bli så igen bara jag har ingen tid över. Men det är roliga grejer. Så fort man är klar med någonting känner man vad stressar jag över. Nu, det var ju skitkul. Tack för era fina svar. Någon som har mer frågor? Hej, fråga till Måns. Gustav, min kusin. Yeah. Kompet till Got to Go. Har du hittat på det själv och berätta mer i så fall? Tone look.
Tror du det var någon där bort också, va? Yes. Jag har en fråga när det kommer till övning och hålla tempo under övning. Hur gör ni när ni övar ni med metronom och sånt? För jag märker att jag övar mycket jazz. Och jag märker att jag ökar väldigt mycket när jag spelar. Så vad har ni för tips för att inte öka? Ja, men absolut. Öva med metronom är en bra grej. Samtidigt ska du vara medveten om att jazz är organisk musik också. Så länge det inte stör någon, om du är själv som stör på det, men om folk börjar säga det till dig, så kanske man ska öva lite mer på det. Jag brukar typ faktiskt, som Måns sa förut, förhoppningsvis när man gör någon slags liksom övning, någonting tekniskt eller en sån tempogrej eller något, så det är kul att göra det musikaliskt, men jag brukar faktiskt ibland bara som en uppvärmning sätta på metronomen på ganska lugnt tempo och sen gradvis liksom öka det lite grann. Jag tror att det är en klassiker så där som folk gör som så här övnings. Det är tips, men börja, jag skulle säga, börja långsammare än vad du har tänkt dig. Och testa också att inte alltid ha det lättaste, så att inte alltid liksom testa att spela till det här liksom. Alltså bara fjärdedelar och andas med det liksom. Det har jag faktiskt hållit på med lite senaste tiden och försökt att inte liksom ha ett för hetsigt klick eller metronom ibland, så det kan vara ett tips. Alltså just om man spelar jazz tycker jag det är bra att, det är ju en klassiker att man har ökat lite i slutet av en låt, kanske när temat kommer tillbaks, så känner man att nu går temat snabbare än vad det gjorde när vi startade. Och ett tips som jag tycker är att försöka hålla låten i huvudet liksom. Om man spelar ett tema och det kommer liksom fyra solon och du ska sitta och kompa det, det är inte så konstigt att det ändras lite i tempo kanske. Ni stänger liksom, du slutar lite, eller det är soft och det går på igen och sådär. Men om man har liksom temat i huvudet och musiken, alltså ja, temat, så är det lättare att veta ungefär var man började. Så även om folk har solat så kan man tänka på temat. Så här låter det ungefär. Och jag har en till fråga. När det kommer till, det här kanske är fel genre, men att få till ett bra hi-hat chick, vad kör ni då? Vilken teknik kör ni, eller hur får man till ett bra hi-hat chick? Tänker du med alltså foten? Ja. Oj, vilken fråga. Där står Ikis. Det kanske är det jag ska fråga. Nej, men alltså, det måste ju kännas bra när man spelar. En old school grej är ju definitivt att de lyfter ju inte på hälen överhuvudtaget. Liksom. Så där spelade de ju då. Men det är ju nästan ingen som spelar så längre, tror jag. Inte för starkt, bara för att det liksom mixas i musiken på något sätt, eller? Jag ser nu till exempel att jag kunde faktiskt haft lite mer här. Ja, det blev ju bra. En hel klinik. Helvete. Testa, låter bra. Ah, låter ganska bra. Ja, så där ska man göra till det. Nej, men öppna upp dem lite och experimentera med det. Bra frågor du kommer med. Yes, ja, jag hade en fråga till Måns där. Yes. Inför varje ny turné med Timback, så ni arrar om alla låtar liksom. I stort sett helt nya versioner. Hur går det till? Du säger att du bor i Stockholm och många bor. Ja, just det. Vem är det som arrar liksom, är det? Ja, men vi blåsarna i vårt band, de har en studio nere i Malmö som vi brukar repa i. Är det den gula studion? Ja, precis. Så där, vi träffas och försöker
det har väl varit så att vi liksom redan från början när vi började spela med Timbuktu, så redan första spelningen vi gjorde så gjorde vi om hans beats liksom. Och sen har det fortsatt så. Så inför varje turné så ett tag så gjorde vi om låtarna under turnéns gång. Sådär, att ikväll gör vi den här på den låten. Ett jävla stim. Och det var alltid så att hälften av bandet fick reda på det. Så när väl den låten kom så bara, vad händer här? Men nu försöker vi i alla fall, ja, vi försöker stuka om allting. Ja, men såhär, alla vill till himlen har vi nog gjort såhär, i alla fall 15 varianter på liksom. Nu har jag liksom skrivit massa ny musik, så nu ska det bli kul att bita i det. Men annars har vi tyckt det var jävligt kul att vi är ju alla så här lite nördar på våra egna grejer. Ibland nördar vi in på lite brassegrejer, ibland på lite Kuba och ibland på någon afroprilla. Så här. Vi i bandet har liksom ofta så här, ah shit, det här groovet, det måste vi få in på. Kan man inte få in det på någon låt? Och så trycker vi in det och så gör vi vår egen lilla variant av det. Liksom. Ibland tycker Jason att det är okej. Okay. Ibland tycker han bara, vad fan är det här? Det går inte att rappa på. Så liksom han, men det är ofta väldigt högt i tak. Så vi försöker göra om allting så många gånger som möjligt. För det hade blivit för trist att spela samma låtar 20 år senare. Kommer ni göra ett till studioalbum med Timbuktu? Där vi kompar, ja. Ja, men ni släppte ju ett... Ja, full ära. Just det, den full ära, det är liksom... Den har ju blivit legendarisk nu. Ja, det är en legend alltså. Nej, men det var ju det materialet vi hade gjort på turnéer av hans låtar som vi spelade in igen i studion. Sen gjorde vi faktiskt en till sån variant. Jason ville att vi skulle göra ett disco. Så här, vi gör en disco-sommar, vi har bara disco. Så bara, okej... Okay. Det blev inte så mycket disco när det väl var klart. Men så gjorde vi om allting. Men då gjorde vi ungefär som ett DJ-set. Att det skulle börja på ett ställe och sen när konserten var slut skulle sluta. Så vi hade inga pauser. Det var som en enda lång korv. Och den spelade vi faktiskt också in. Den hette Kärlekens blandband. För det skulle vi göra som ett blandband då. Och när vi spelade in den så spelade vi in från A till Ö. Först en gång och sen så bara... Då är det ju en det är kanske en timmes musik. Där alla låtar sitter ihop lite mer. 1:20 kanske. Och så var det så här, jag gjorde något fel någonstans. Var det någon blåsa som sa liksom, så bara, okej. Vi tar allting en gång till då. Så det blev en av de varianterna. Men den finns också. Men ja, vi ska nog göra det faktiskt. Det är kul. Så fort vi har någon ny grej att presentera. Men då får vi också göra om allting så det blir som man inte har härmat från sig själv. Någon som har några mer frågor? Eller ska vi? Ja. Bra lirat. Jag tänkte höra om en teknikfråga om kantslag. Det känns som någon slags... Alltid hamnar i och låtsas bara. Och det blir spänt och jävligt. Men ni spelar skitbra kantslag. Har ni något tips? Jag tycker egentligen det enda tipset där är att hitta det här soundet. Liksom, jag brukar faktiskt sikta på det här där det står liksom typ 5A. Det brukar bli ganska bra. Där liksom, för är man för långt in, då liksom blir det ingenting. Och för långt ut blir det också. Men det finns ett ställe där det liksom smackar till. Det blir riktigt så här nötigt konstigt ord. Men nötig klang liksom. Och det brukar jag försöka hitta. Avslappningsmässigt så, för jag känner att själv så spänner jag mig mycket när jag spelar kantslag. Eller det blir en konstig ergonomisk grej. Det är nog lite övningsgrejen då. För det är ingenting man kan inte bara fjutta heller. Men det är nog ganska rejält man slår. Om det var det du tänkte på. Så det är nog en övning. Kanske bara bara göra det lite mer. Så blir det kanske lika naturligt som allt annat man gör. Ska vi ta en sista fråga eller ska de köra? Ja, visst.
alltså nu tiden rusar iväg, men det är här. Vi kan ju köra hur länge som helst, men om folk behöver gå. Tusen tack. Vad kul det har varit. Och nu ska jag och Måns försöka oss på en låt med mitt salsa timbaband. Kai Real. Här kan du definitivt kanske öppna upp för lite frågestund om folk inte vill rusa. Men vi kör helt enkelt, så får vi se sen. Och där sitter hela Percussion Mafian framför Måns block. Okej. Okay. Jag kan säga en grej om det vi ska spela nu är att vi kommer spela lite... Måns kommer spela de rytmerna på ett lite mer traditionellt sätt på timbalesen som står där. Och jag kommer spela... jag ska försöka kompa det här fast på trumsetet med den stilen som vi har kört ganska mycket med mitt band. Och så ska vi se vad det är för volym också. Kai Real con fuerza 2004. Vamos a ver. Ay, ahora sí, camina, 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 camina para allá. Ay, ay, ay.
Harry Wallin, Måns Block. Ja, ja, ja.